Martin Hugo heter jag, docent här på Jönköping University. Och folkhögskolan tycker jag är en väldigt viktig del av vårt utbildningssystem. Jag har själv jobbat med några forskningsprojekt om folkhögskolan. Det är en utbildning som riktar sig mot många olika målgrupper. Både de som inte har lyckats så bra i skolsystemet och sen så finns det ju många spetsutbildningar också. Så det är en rik variation, en mångfald av utbildningar på folkhögskolan som är intressant att undersöka. Och forskning på folkhögskolan, det är ju ganska sparsamt. Det finns inte så mycket studier som handlar om undervisning och lärande på folkhögskolan. Men nu satsar då regeringen äntligen på en forskarutbildning bara för folkhögskollärare. Och fokus på den forskarskolan kommer ju vara praktiknära forskning. Och det innebär ju att ni folkhögskollärare, ni plockar upp intressanta frågeställningar från er egen praktik som ni beforskar helt enkelt. Och det tycker jag är jätteviktigt att forskningsfrågorna kommer från praktiken själv. Forskarutbildningen kommer erbjudas i 12 stycken folkhögskollärare i Sverige. Och den kommer vara lokaliserad i Linköping, Jönköping och Göteborg. Och vi hoppas ju naturligtvis att ni söker till Jönköping University.